43 Tio LR 53 Orton. Astrid är på semester i en stad hon inte har varit i tidigare. Hon har en stadskarta i skala 1 till 20 000. Så har vi bild, verkligheten. 1 till 20 000. Jag antar att det här är centimeter. Hon planerar att ta en promenad mellan två platser som på kartan ligger 15 cm från varandra. Så på kartan, på bilden är det 15 cm. Så vi pratar om centimeter hela tiden nu. Och det vet vi inte i verkligheten. Så det är lätt att göra direkt nu. Ni kan ju säga direkt 20 000. Eller 15 multiplicerar med 20 000. Så får vi 300 000 centimeter. Eller så har vi 100 centimeter i en meter. Så har vi, kan vi ta bort den. Så det har vi 3000. Den här blir 1, den också, meter, eller 3 kilometer. Det vet ni redan, 1000. Om jag kan visa det så har vi 1000 meter är en 1 kilometer. Så den här blir 1, där också, blir 3 kilometer. Eller vill ni visa med ekvationlösning så har vi x dividerat med 2000, 20 000, förlåt, är lika med 15 dividerat med 1. Multiplicerar vi båda med 20 000, kommer vi exakt samma som vi har gjort nu. Som vi har gjort här. Så är vi här med x är lika med 15 multiplicerat med 20 000. Så ger oss naturligtvis 3 kilometer. Det har vi gjort redan här.